Och en av cheferna på UNDP är också högsta svensk i FN-systemet, Ulrika Moder, med oss nu från New York. Välkommen Ulrika. Tack så mycket. Du får en applåd här från rummet på Lindholmen i Göteborg. Vad fint, jag är från Göteborg, så det känns bra. Ja, vad härligt. Du, utifrån ditt globala perspektiv, hur ser du på de här omställningarna, stora förändringarna som nu sker och delvis också måste ske i världen? Jag tänkte börja med att berätta att innan pandemin så kom UNDP ut med vår flaggskeppsrapport, flagship report, som är Human Development Report. Och där beskrev vi hur den växande ojämlikheten i världen, i alla delar av världen, skapar social oro och konflikt. Och de två delar som vi såg var mest drivande i den här ökade ojämlikheten, det var just den digitala agendan, men också den gröna omställningen. Så att den digitala och gröna omställningen är två helt centrala områden för den framtid som vi har att hantera, precis som ni har diskuterat här nu. Och 2,9 miljarder människor, ska jag säga, saknar tillgång till internet, apropå hur det ser ut ute i världen. Och under pandemin så var ju det här också ett jättestort problem, till exempel med barn som inte hade tillgång till skolgång. Ja, absolut. Men vi finns ju som sagt närvarande i 170 länder och väldigt få länder har ju skapat, alltså nu talade man sin här om en kontroll som handlar om att kontrollera människor och minska tillgången till mänskliga rättigheter. Men det finns ju också många regeringar som vill skapa en kontroll för att ha ett ramverk, ett regelverk för sin digitala resa. Och där finns UNDP med för att stödja länder så att man kan sätta upp både lagstiftning och utveckla den på ett sätt som också då tar hänsyn till mänskliga rättigheter och är människocentrerat, men också naturligtvis också tillgång till den digitala tekniken så att fler människor blir uppkopplade. Och ni har varit verksamma i Ukraina redan innan kriget. Vilka effekter har det kunnat ge och på vilket sätt har det kunnat stötta människor nu under kriget? Under pandemin så fick vi många frågor ifrån regeringar runt om i världen om att ge stöd till att utveckla digitala plattformar. Och vi gjorde det i Ukraina tillsammans med den ukrainska regeringen vad gäller central samhällsservice. Och naturligtvis när ryska invasionskriget kom så var ju de här digitala plattformarna otroligt viktiga, eller har varit och har utvecklats ännu mer sedan dess för den ukrainska regeringen. Bland annat vad gäller tillgången till ID-handlingar, pass för människor som befinner sig på flykt både inom landet men också utanför landet. Så att den investering som vi gjorde under pandemin tillsammans med regeringar runt om i världen för att stärka den digitala beredskapen, den har verkligen kommit väl till pass under svåra tider som vi ser här runt om i världen. Jag vet att ni här i Sverige också jobbar med organisationen Norrsken, där väldigt många unga och nystartade bolag, entreprenörer finns med. Varför är det viktigt? Vi vill ju vara ett internationellt nätverk, inte bara för regeringar utan också för forskning, för civilsamhälle och för det privata näringslivet. Och det är vi i hög utsträckning. Och jag lyssnade på Marcin här och det var intressant att höra, därför att när vi tillsammans med Norrsken har gjort globala calls för startup inom hållbarhetssektorn så kanske många skulle föreställa sig att investerare som Norrsken skulle få väldigt många intressanta idéer ifrån globala nord, ifrån den nordiska miljön eller Sverige. Men faktum är att över hälften av de startups som fick de första investeringarna var på den afrikanska kontinenten. Så att jag tror att det är precis som Hassin sa, gäller att se att det finns otroligt mycket innovation och att de här globala nätverken som vi har och bygger är väldigt viktiga för oss alla. Om det finns innovation och kraft då i företagsvärlden, hur tycker du att världens ledare tar sig an de här förändringarna och hur har man förberett sig? Alldeles för dåligt naturligtvis, både regeringen men också det internationella samfundet, och jag vet inte om ni har tillfälle att tala om det, men det finns ju stor risk att världen blir väldigt uppdelad. Alltså, nu finns vi ju med de här globala sociala medieplattformarna som vi kan diskutera deras styrkor och svagheter. Precis som också Marcin pekade på. Men det finns en stor risk för att vi kommer att få ökade slutna sociala mediebubblor i olika delar av världen. Så att det som man ser som risker kan ju bli mycket, mycket värre framöver när vi ser totalitära stater styra över de här forumen på ett helt annat sätt än vad vi ser idag till och med. Så att det är otroligt viktigt, och här pågår det inom FN idag där faktiskt Sverige är som kallas för co-facilitator för en resolution
kring en digital compact. Så den finns ju anledning att följa också och se vad man kan komma överens om helt enkelt. Vi har ju pratat tidigare här idag om hur svårt det kan vara för politiker att visa enighet, att förenas kring långsiktiga lösningar. FN-systemet kan ju från sidan upplevas som en enorm koloss. Hur lätt är det att driva den här typen av frågor inom FN skulle du säga? Ja, men just nu är det inte lätt att driva någonting inom FN. Det finns ju som en enorm konflikt mellan öst och väst, men också mellan nord och syd, där förtroendeklyftan mellan nord och syd också har ökat under de senaste åren med anledning av det som man upplevde som en enorm ojämlikhet kopplat till vaccinationsprogrammen till exempel. Men också det faktum att man drar ner på internationella investeringar, det internationella biståndet och så där, bidrar till den här förtroendeklyftan. Så det är svårt i FN idag, men man ska komma ihåg att det går att komma överens. Bara för några månader sedan, ni som är på västkusten, så slöt man ett avtal där man hade förhandlat i 17 år om hur man skulle komma in i samarbete runt djuphaven, det vill säga hav utanför nationell gräns. Så att det finns absolut möjligheter och vi har ett stort stöd också från internationella forskare som hjälper oss att argumentera utifrån den kunskap som finns på området. Apropå bistånd så har du också sagt att vi behöver se på bistånd på ett annat sätt framåt. Hur då? Ja, men det är ju helt nödvändigt. Alltså, den här omställningen som vi behöver ha också för att nå de globala, 17 globala mål för hållbar utveckling som man kom överens om 2015, så behövs det ju stora investeringar. Som sagt, 2,9 miljarder människor saknar tillgång till internet. Vi har enorma problem kring teknikavfall. 50 miljoner ton elektroniskt avfall där bara 20% faktiskt återvinns. Och här finns ju möjligheter att ge stöd via bistånd, men det är otroligt marginellt i förhållande till också de faktiskt affärsmöjligheter som finns på det här området. Så där vill vi också vara en plattform för de som vill investera i både ny teknik, kunskap, hårdvara, mjukvara i de här internationella samarbetena som pågår kring att bygga upp nu kapacitet, kunskap, men också som de basvaror som måste finnas på plats för att den digitala omställningen ska kunna vara gynnsam och också utgå från respekt för de mänskliga rättigheterna. Betyder det ändå lite grann av ett mindshift kanske att bistånd inte bara är filtar och vatten och tält utan det är också högteknologi? Absolut, och så har det ju varit under många år, så att jag tror att det gäller att se bortom det som man ofta ser i nyhetsmedia, alltså det här omedelbara mer humanitära biståndet, att det handlar om ett internationellt utvecklingssamarbete där ju både forskning och näringsliv behöver finnas med för att vi ska kunna nå de här globala målen för hållbarhet. Till sist Ulrika, det har ju talats en del om att utveckling går väldigt fort, framförallt utveckling inom generativ AI, ur ett slags jämställd mänsklighetsperspektiv. Vad tror du, borde den här utvecklingen pausas som en del förespråkar? Vad är din syn? Jag tror inte att det är möjligt, utan jag tror att vi verkligen behöver nu investera väldigt mycket tid och kraft i att skapa så mycket kontroll med utgångspunkt faktiskt i många av de konventioner som man har kommit överens om i FN-systemet. Här finns riskerna för mänskliga rättigheterna, men det finns också möjligheterna. Här finns riskerna för miljön, men det finns också absolut möjligheterna. Mycket av den klimatomställning som vi måste investera i kommer att ske genom investeringar i AI och digital teknik. Vi jobbar mycket med det, så att det finns som sagt både risker och möjligheter, och det gäller nu att investera i kunskap så att vi också ger stöd till både regeringar men andra aktörer att hantera detta med allvar och ansvar. Och för dig personligen, vad ger dig hopp om framtiden? Ja, men det är väl att det finns så mycket kunskap. Sen skulle man önska att den här kunskapen tillgodogjordes och omsattes i politiska beslut och att vi hade mer ansvariga politiker, men vi ser ett enormt engagemang runt de här frågorna i FN, som sagt var, både från civilsamhälle, från människorättsaktivister, från de som jobbar med den gröna omställningen, för de som vill säkerställa att fler människor får tillgång till så att vi minskar ojämlikheten som den digitala utvecklingen riskerar annars att bidra till. Så att det finns ett enormt engagemang. Jag hoppas att fler är intresserade av att följa. Vi ska absolut dela också lite länkar till den som är nyfiken för att veta mer om vad vi gör. Tack så mycket Ulrika för att du var med oss från New York idag. Tack.